Mitt namn är Helena Montiades och jag jobbar som förvaltningsledare IT med beslutsstödet inom Region Jämtland Härjedalen. Jag har precis avslutat certifierad dataanalytiker och det jag tycker har varit bäst med utbildningen har varit kombinationen av både teknik, metoder för dataanalys och tekniker för det och de mjukare värdena, kommunikation kring dem, att sätta in dem i ett sammanhang relaterat till verksamhetens mål och relaterat till verksamhetsexperternas behov.